vatten? Ska du ta en pip nu då? Ska du hämta en pip till vatten? Ja, men hämta en pip. Sikten. Ska du söka pipen? Var har du den? Ja, var är den? Sikten. Sikten. Mattens gris. Ja, var har du den? Ja, jättefint. Var har du pipen? Ja, nu fick